Dav blir du här i sors. Är vi? Jag har en sniper. Vad blir det? Och en launchpad. Eller jag åt Subway. Min pappa. Ja, jag har en launchpad. Jag visste att du skulle säga det. Show den som är inne på liven. Nu kör vi med boysen! Men hörni, om vi hinner sitta ut launchpad innan de tar sönder. Och någon trillar ner. Okej, hörni, jag har hittat epic träd. Ja, och om någon av er dör, ska de som har tagit launchpaden. Va? Beviva. Jag går in och kollar på den där. Gör det. Så får jag mer pengar, va? Nej! Ska jag... Jo. Okej, vi hoppar. Salt springs! Du får också gå in på din life. Mm, tack, tack, tack. Tja, din tjolono. Bara! Du, Alex, sa du tja, din tjolono? Ja. Ja, då sa Alexander L och Joel. Åh, varför då? Det lät som att de dampade. Inte för att vara elaka, Alex, men det lät som att ni dampade när Alex sa tjo-tjonos. Har vi jackpot eller? Abule. Vi har inte jackpot. Men ska vi börja bygga stället? Jag fick det. Nej, han är mitt hus. Jag måste få honom. Annars det är kört. Jag tyckte det lät från mitt hus. Jag bara, oh nej. Men det... Annars. Jag dödade den. Nej, jag kommer gå in på fonten. Det kommer någon här! Det är någon i mitt hus. Din lilla tjono! Nej, spara sökjagen! Vårt medkit istället! David, jag går in i mitt hus. Och fyra minikids, spara! Han är i mitt hus. Vi testar att spränga lite. David, se upp! En stor kind där! En stor kind där, Anis! En stor kind där! Vi kan väl spåra dem? Han är här! Snälla, gå förbi nu! Nej! Okej, Alex, Alex, Alex! Kom nu! Jag är död! Han satt där! Jag mutar David! Sorry David, men det låter skit mycket. Oh, hell no! Jag vet inte. Anis, vad heter du på YouTube? Va? Hallå? Aha. Ja. Jag heter inte, den heter ju Game Channel. Vänta. Jag kommer hem med er då. Här. Jag behöver gå på toa, kan du komma hem? Snälla. Ja, jag kommer lite. Hej. Vem var det, Alex? Mamma. Du sa att du behövde gå på toa. Nej, ja, men jag är... Mamma. Min toaletten här uppe är paj, så jag vill gå där nere. Och det är väldigt konstigt där nere. Jag bara säger det. Är det läskigt? Skämtar du? Jag ska se vad som händer när jag är hemma själv. Det är jätteläskigt. Jag går inte dit nu.
Har du en shotgun, Alex? Ja. Epic tack. Och en pump. Epic pump har jag också, bara så du vet. Va? Den är ny. Den kommer då. Hej! Du! Hej, tomtegubbar, slå i glasen och låt bara stiga våga. David. Ja? Jag skulle säga hej från Nille. Ja. Och Shumax. Shumax. Nej, vänta, jag kommer snart. Nu ska du hålla på och fixa något här. Okej, bra, bra. Vi får jag bygga till de där träden. Alex, det kommer hon. Hej Pontus, hej David. David, Max säger hej till dig. Jag är död, Bara så att ni vet när jag som är inne på liven så är jag död. Det kanske står spectating i Sanders. Nu håller jag på att reporta Alex här. Ska jag reporta Alex? Hej. Ska jag gå bak? Okej, så. Okej. Det vi tittar om någon förstör. Ja, det är fan synd att jag är död. Alex, kan du bara dö eller så kan vi köra. Jag vill ha snipe. Max, vill du se lite solo gameplay så skriv det. Så kör jag med Challe sen. Pontus, jag ska ju köra med dig också. Okej, då kör jag lite du med Joel. För Alex verkar aldrig komma tillbaks. Men vill du att jag ska köra lite du med Joel så skriv det. För vi är fan bra. Ja, nu kör jag i alla fall du med Joel här. Ja, han skrev OK. Okej, vi kör då. Joel. Jag ska köra med Challe sen, ja. Nej, vad gör jag? Jag kör med Challe sen. Då kör jag du och med Challe kanske. Var är Joel då? Där är Joel. Ska vi joina dig, va? Ska vi köra lite Fortnite, va? Så, Joel, vi kör, du. Jag har fått moonwalker, Pontus. Ja, vad kul för dig. Vilket tire är du? Jag är tire 55. Så du är på den tiren som är moonwalker? Ja. Okej, du vet jag. Ja, sorry, jag blev inte redo. Så, nu är jag tillbaka. Och jag lämnade. Ja, oh, det var bra när du låser. Är ni inne i match? Mm. Ja, jag då... Nej, jag... Vi kör med dig sen. Eller efter vår match. Jag och Joel. Ja. Då kör vi squad. Ja, vi då. Okej. Max skrev en challenge här som vi ska köra. Eller jag kommer köra den i alla fall. Eller den här ronden. Du får skriva en annan challenge nästa gång. Jag ska köra no chest challenge. Jag kan vara med på den då. En match. Ja, jag är med. Jag kör, vänta. Sen kör vi dream team eller? Ja. Men hur långt är det kvar på en match? Du kom precis in i den. Men är det du och Joel? Ja, det är jag och Joel. Vi har inte kört duo på länge. Ja. Ja, det är. Ja, så är David med de andra, eller? Han svek oss. Ja, David vill köra oss. Jag kan inte se. Nej, David kan inte se. Han är blind.
tyvärr. Mm. Jag kan inte se någonting. De får damp! Vem var som skrek? Jag vet. Det var Annis. Ja. De får damp för att deras... Jag hörde att de dampade. Ja, men det var för att deras stairway blev nedskjutet. Ja, Pontus! Ja. Vilka är det? Så, ja, det gör jag. Ja, men jag... Vänta, bjud in mig då. Till liven? Eller ska vi köra Fortnite? David är kvar i gruppen. Vem pratar David med? Ja, oh, han lämnar partiet. Men ni ska vi köra lite kompisen? Snackar du med mig? Jag pratar med alla. Vill någon köra kompisen? Ja, kanske det, kanske. Mm-hmm. Jag pratar innan till dig, Pontus. Jag tänkte väl, jag bara, vart fan är du på väg? Vänta, ska vi kolla om Elias vill joina partiet? Ja, kör på. Någon vet att köra med oss. Så då kör vi nu. Ja, då kör du och jag med honom. Ja. Okej, ja. Ja, och du, Joel. Ja, alla andra livar. Hoppas han vill joina. Jag hoppas han är inne. Ja. Nej, någon tog kästen i mitt hus. Okej. Och någon i det här huset också. Oh my gosh, jag har ingen weapon och jag bara springer ut här. Och det är jag. Jag har en pump. Uff, inte henne, weapon. Alltså du, det ligger en pump här hos mig, Joel. Och en assult. Eller jag kommer nog inte köra den här chest-känchen, jag tar den då chest. Ja, men jag kommer köra den. Nej, jag glömde att köra no chest challenge. Oh my gosh! Oh my god! Ska du köra komp nu? Ja, jag vart dog du, Joel? Den där skitungen dödar inte mig, fattar han det? Okej, nu ska jag köra sniper only! Okej, det blir sniper only! Det var det. Men skulle inte du köra med oss? Nej, sen. Fortnite, okej. Joel, om du hittar en sniper, ge den till mig, för jag ska göra sniper only challenge. Okej. När jag joinar här, då kommer jag köra pistol challenge only. Oh! Alex dead, min fan. Jag var med dig då. Jag försöker köra pistol challenge. Nej, hörni, du kör first weapon challenge. Joel, vad gör du? Du var en real lasa. Two minute buzz on my mind. Skriv in pappa, vem pappa? Window, alla dörr. Jag tror window på kampen. Skriv pappa, ringdong. Jag ska sniper only challenge i Tilted Towers. Tilted Towers. Sniper only. Max, skriv om... Ändå om jag inte kör sniper challenge någonting så kommer jag Max, ändå få kanske två killar eller tre. Skriv också om det är... Joel, tycker du att revolver räknas som en sniper? Nej, inte jo. Revolver, det är pistol. Nej, revolver är pistol. Ja, inget tar krocktoner, på riktigt, inget tar krocktoner.
Jo. Nej, det är bara jag. Men du vet liksom crossbow, sniper, hunting rifle. Alla sånt. Jag har no weapon på riktigt alltså. Ja, jag har två bursts. En grå och en grön. Okej, jag kör only pistol challenge den här. För jag hittade en pistol. Det var det första jag hittade. Jag måste springa nu. Det är en kille bredvid mig. Det är bara ta upp alla pistoler jag hittar. Hoppas på att jag vill. Räknas revolver som en pistol? Ja. Du har försökt snipa mig. Vart är de ens? Inte så bra. En är här nere! En är här inne! Akta! Ta med en nere! Nu kör vi! Det är en Reaper! Jag knockar Reaper. Vart är den sista? Det kommer det till! Det kommer det till! Jag tog dem! Åh, Potter så här! Wow! Jag var dem! Nej! Hur låt var han? Okej, revolver där kan sitta. Nu kör jag only sniper. På riktigt, nu kör jag only sniper. Jag lovar att jag kommer köra only sniper. Jag körde inte det innan, för jag hittade en pistol. Åh fan, Joel! Jag sa ju att det kom någon. Och du bara... Vad? Vad var det, Pontus? Inget. Såklart, inget. Men jag blir unready snart. För jag vill bli unready. Men jag hallå. Det är ingen match. Med. Jag kommer avsluta efter den här matchen när jag ska vara... Man bara, jag vill bara avsluta. Hitta pistol! Max, jag ringer Charlo och frågar om han vill gibba med mig. När kommer jag joina Fortnite? Ja, men då kör vi fyra Romeon. Vilka är inne i det här partiet ens? Hallå? Tjo, ska du köra eller? Vad? Fortnite. Ja, jag ska läxan. Ja, efter dem. Eller ska jag säga att jag ska köra Fortnite så gör läxan ikväll? Gör det. Så kommer du in nu. Så hinner jag. Men då får jag inte spela ikväll. Nej, men jag får bara spela till 7:30. Jag har ju live nu. Har du? Ja. Jag får spela till klockan 8. Jag får spela till 6:30. Jag sa till Johanna. Nu får du prata med Anis. Vad ska han säga? Han ska säga. Ska jag messa Johanna nu? Han bara, men gör det. Jag bara, okej, jag gör det då. Han bara... Ja, men han prankar oss, vi prankar honom. Nej. Men han är inte inne i partiet. Han är inte inne i partiet. Vi kör med Joel och Alexander Frisell istället. För de skulle vi köra själva. De några var det. Nej, joina vårat. Jag måste bara prata. Säg så här att Johanna sa ja. Säg att Johanna sa ja. Ja, hej. Bra. Ska vi gå till vilket hus? Oh shit. Nej. Jag tar klocktornet. Du landar inte i klocktornet. Det är det jag inte gjorde. Jag pallar inte köra din challenge, Max, för jag hittar en fucking skar.
med någon. Oh, tjo. Jag tror att jag tror att den kom. Ni kan inte känna matchen. Kom ut. Hej, vad heter du? Olivia. Olivia är inne på min livekälle. Skämtar du? Oh, I am trapped. Yes. Ja, det var rimba, bara var rimba, bli, bli, bli. Oh, det var ett medkit där nere. Det tar jag. Jag har ett medkit. Jag kan bära på det, Joel. Joel, jag bär på det. Nej. Jag bär på det. Nej! Det är orimligt! Det är orimligt! Åh, tropical! Jag har ingen. Vänta, ska jag säga som hon gjorde? Det är orimligt! Jag är hemma själv om du undrar. Jag är inte hemma själv. Jag var det, men jag är inte längre. Oh my gosh! Joel, du får inte ta sönder! Jag kan göra en av dem, vänta. Och den är min och det där är min skål! Det är orimligt! Vad fan händer, Alex? Det är orimligt! Nej, jag hör det. Det är orimligt! Jag kommer gå till den här nubben. Det var en kille som hade inget skin som landade här. Han kanske är bättre än dig, Joel. En blå sult, jag fucking skar. En grå sult först, sen en grön och sen en blå. Och en bush, oh my gosh. Och sen hittar du en epic skar, sen hittar du en legendary skar. Skit, jag tog börsen för att då kan jag kanske hajda i slutet. Men det är orimligt! Joel, det är orimligt! Jola, jag tror jag brinner lite. Jaha, that's my shit. All the girls is... Fuck you! Jag har en minikill, Joel, jag har en minikill. Jag hittar lite minikill. Jaha. Skarabajpapparabarim, papperibarum. Det är orimligt att vi förlorar! Du vet att Max skrev Alex Dumpy Boy. Det fanns sant. Jag kan göra en högre om du vill. Joel, du dampar också. Okej, hörni, nu kör vi. Det är orimligt! Vad fan har du på mig alltså? Undrar om min mamma hör det. Är hon hemma? Nej, hon är hos min granne. tänk om hon sitter där och bara, vad fan håller Alex på med nu? Man hör Felicia när hon skriker ute på gatan. Va? Oh my god! What? Hello! Rocket launcher! Okay. Tack för den, Max, du är fan skön. Oh my gosh, han bara sprang bredvid mig och jag bara, what the? Oh my gosh, och nu är det några som kastar grenade. Det kanske är jag, Hello, motherfucker. Vill du se min loot, Joel? Alltså, du vet att ingen. Hörrni, här är han. Jag axar en bush, hörrni. Det är orimligt! Ni är högre, Pontus. Men min morsa är hemma, hon kommer dampa. Hon kommer bara, Pontus, nu håller du köften. Jag bara, nej! Det borde vara mera folk här. Men då kanske döda. Men det är orimligt! Men sån här chans får man bara en gång i livet, tänkte jag. För att det är orimligt! Joel, du är fan orimlig. En sån här chans får man bara en gång i livet för att det är orimligt. Du är orimlig. Joel, du är orimlig, ja. Nej, du vet, du är orimlig. Omringlig. Omringlig. Jag kan inte vara orimlig. Oh, det är en chest där, den är min. Du är orimlig för att du inte kan prata svenska.
Jo. Gå en släpp. Oh, what the hell? Och en handcannon. Det är en handcannon här. Den tar jag. Den har 43 skott. Oh my gosh. Nej. Vad gör du? Släpp upp mig, Pontus! Nej! Det är orimligt. Det är Joel? Orimligt. Joel, det är orimligt. Joel, det är orimligt. Joel, det ligger lite loot här nere, va? Ja. Nej, nej, det gör det inte. Det gör det inte alls. Jag tog looten. Det var en skar till. Va? Ja, jag fick en till skar. Får jag säga din loot? Okej. Okay. Åh, oh, du fick en semi. Ja, det är fint. Jag snodde den från dig. Ja, jag vet, men jag bryr mig inte. Jag vill inte ha någon sniper. Oj, förresten, jag har ett medkit också. Ja, jag vet. Jag har två medkits. Ja, ta mitt medkit. Det är orimligt. Joel, ta mitt medkit. Ja, tack. Men jag kommer inte ta det. Utan jag bara lånar det. Du lånar det. Du håller i det. Ja. Oj, jag har ändå streamat i 27 minuter nu. Åh, det är orimligt. Nej, för jag har faktiskt gjort det. Det är orimligt. Nej, för jag har ju gjort det. Ja, och det är orimligt att du har gjort det. Alex, hur ska jag förklara mig rätt? Det är orimligt! Det är orimligt! Vad fan är det? Det är orimligt! Det är orimligt! Åh, jävlar, Joel. Vad var det där? Oh shit. Ge mig lite rocket! Give me my rocket launcher! Hello, motherfucker! Där var det. Vem är hemma hos dig, Alex? Inte hos mig. Hos Joel. Joel, vem är hemma hos dig nu? Du kan inte hålla på att ragga brudar för 4-7. Är ditt ragga brudar? Oh, nej. Jo. Det är bara Ediths kompis Anke som är hemma hos oss. Vadå? Hon är väl kär i honom? De kommer knulla varje dag. Åh, en puls, Gunny! Det är inte en puls! Åh, jag hittade en pump shotgun! Den är min, den är min, den är min! Yes! Nej! Jag skulle ha tagit den! Ha! Oh, truth the Melvin. Oh, truth the Melvin. And leave me a diamond. Har du mina diamonds? Ja. Hey, you! Men Melvin! Om inte det är Theodor. Hedde. Har du mina diamonds? Ja, kanske. Jag får ju kasta ut dem. Jag kastar ut dem. Bam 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 bam. Det är orimligt att du kastade ut dem. Har du förstått det? Knock en. Bra. Jag får väl hila med medkit. Träffa en. Jag pushar. Jag är 5 HP. Nej! Jag tog fram min sniper. Jag pushar. Por favor! Va?
Han var redan knockad. Oh my gosh! Oh my gosh, han stunnit! Han satsar! Oh! Jag tar den stora kylen, jag ska bara kylda upp lite. Det ligger en chug-chug här. Vad får se? Chug-chug. Den heter chug-jug, inte chug-chug. Får se, Joel? Jag. Ja. Hej hej, Shumax. Jo, alltså, hallå. Joel, du får ge mig lite ammo till min sniper. Jag. Ja visst, jag kan ge dig lite ammo till sniper. Va? Wow, det är någon på berget. Boom. Jag vet inte alltså. Jag håller på att dö. Fem fucking OP. Kjolle, ska jag säga, gör en sak som jag gjorde förut när du blivit partiet. Alla andra har hört det, men inte du. Till och med Max har hört det. Jag skulle pusha. Ja, nu ska jag köra igen eller? Håll för öronen. Där kör vi. Det är orädligt! Jävlar, Alex. Nej, så här gör man, Alex. Det är orädligt! Nej, man gör inte så. Det där var väldigt lågt, känns så. Okej, får jag köra då? Okej. Vänta, jag ska bara göra en gång till. Okej. 1, 2, 3. Det är orimligt! Var det bra? Det är orimligt! Alex, jag inviter dig så. Kjalle, jag klickar på dig. Jävlar. Vänta, jag är inne i kom fortfarande. Max var inne på liven. Jag klickar till dig, va? Va? Hur fan fick du det skinnet, Charlie? Du har ju ett skin. Jo, det har du. Hela. Vänta, jag livar partiet och joinar igen. Alltså inte det. Inte ditt, inte partiet. Okej, sorry Max. Ja, jag är inne i kom på OV. Så jag måste köra klart den. Jag vill inte bli bannad eller någonting. Ja, de hör dig nu. Max, skriv om du hör honom. Eller Ella. Max eller Ella, den som är inne, skriv om han är... Om ni hör honom. Ja, för jag hörde inte dig, Charlie, förra gången när jag kollade på Pampers Live. Charlie. För... Max, Charlie. Ska vi köra en match medan vi väntar på Alex, eller? Ja, gör det. Eller, vänta. Vänta bara några sekunder till. Jag tror vi kommer förlora nu. Jag förlorar. Jag ska bara... Jag får inte bli bannad om jag bara väntar lite tills jag blir en bannad. Kolla lite YouTube. Är du bannad? Om jag livar. Jag hade inte tänkt att göra det. Jag vet inte. Varför då? Thank you.
Relegation Squad! Wanna play with me, bros? Down 4-3! In the description below. Each install that comes from the link below helps support my channel. Alright, gonna be number one! Men hör du honom nu, Max? Där, äntligen. Charlie, han hör inte dig fortfarande. Han hör inte dig. Men han pratar med... Han pratar med Anis. Hör honom nu. Så, nu kan de höra bättre. Vi hoppar retail. Många kommer hitta där. Hoppa där och jävla fight, så let's go. Det blir kul för lilla streamen, va? Du. Nej, det är roligt att droppa tiltet. Vi droppar tiltet. Och retail. Men, vad sa du till Anis, Charlie? Nej, han hör inte dig, Charlie. Max. Nej, men fixa det där med så att han hör dig. Landa i mitt hus. Vi dödar dem, sen gör vi glitchen. Jag vill göra det. Jag har inte gjort det. Jag passar den. Ja, här. Charlie, du landa här med mig. Jag skyddar dig. Jag tar den här sorren. Ja, det är jag. Hörni, kan jag få lite vapen av er bara? Så jag har någonting att... Du kan få granates, men alltså jag behöver de vapen jag har just nu. Jag har hittat en pistol här nere, jag tar den. Men du sa att du skulle ha en pistol. Kan vi gå där den här killen? Alex, ska du köra... du, Charlie! Vill du ha shield? Charlie shield. Joel blir knockad på dirren. Jag dog. Ja, jag vet. Hej, hej! Ja! Men Charlie, du får fixa det där med så att de hör dig. Jag skyddar dig. Ja, jag vet. Jag träffar en kille.
Jo, jag lade ner granitskolan. Åh, Alex behöver hjälp. Jag mockar en! Kom hörni. Jag är knockad, hjälp. Kom igen Charlie, reviva. Jag är död. Akta, han kommer runt. Nej men reviva mig bara! Du kommer ändå dö alltså. Wow! Tjo! Nej men, det var... du får fixa den där inställningen nu, Kjell. Som du gjorde igår. Jag får inte kolla. Tjo, nu hör om mig. Hör du honom nu så skriv det i kommentaren. Nu måste jag. Vi kan inne på liven då. Det är Max som är inne. Bara? Just nu. Alltså, loppa inte till, jag hatar till det. Jo, men vi kan droppa samma hus, Kalle. Ja, så får vi det. Kan vi köra till det då? Eller? Ja. Okej, vi kör till. Men alla droppar. Vi droppar en. Ja, han hör dig. Vem hör mig? Max. Ja, Max hör mig. Hej, Max. Hej, Max. Men vad sa du till Charlie? Vem sa vad då till mig? Va? Vem sa vad då till mig? Vad sa du till... Du vet, han som är på att avsluta på miss. Ja, skit i det i förhållande. Inte så är vi live. Nej. Alla ni som hör, han är lite knäppt i linken. Det är bra, det är bra. Din är Alex, din är Alex. Dock dör hela tiden. Jag stänger av min iPad. Jo, han pratar. Men Joel, du får prata lite mer om du inte vill dö hela tiden. Vad ska vi göra? Ja. Elhusen. Ta Elhusen. Elhusen? Ja, jag följer efter dig, Alex. Ja, det är bara ner här. Hjälp mig att öppna min glass, Ove. Men din namn är bara här. Ja. Jag går upp. Här, vänta. Här, ta det här. Ta det där. Jag fick en assurs och en kyl. Vad ni? Hjälp. Vad är det, skynda? Fan också. Joel, jag kommer ni på kärlek solo. Men Charlie, ska du köra med oss eller? Vadå? Men du är inte död. Nej, jag vet, men Alex skulle ju köra solo. Kommer du fortfarande köra med oss? Ja, varför inte? Jag ska se om jag har power reload allting. Nej, den här... Kommer jag inte köra med eller? Jo! Men jag undrar eftersom Alex skulle... Så. Jag är knockad, Joel! Hjälp mig då! Ja, jag hjälper. Oh shit. Nej. Sluta. Pusha, Joel, pusha.
Du kommer ändå dö. Att han står där. Ja, jag har skadat 32 gånger. 32 gånger. Jag skadade 32 gånger. Jag skadade han 32 gånger. Oh my gosh! Oh shit. Men vi droppar inte till en sån här hysterisk plats. Nej. Det blir alltid så hysterisk. Vi dör alltid. Nej, vi dör alltid. Vem ska jag göra då? Ann. Mm. Vem ska jag göra? Vem skulle joina? Är han inte? Kan du skicka party till Åke eller? Challe? Mm, fan är bra. Jag är inte ens vän med honom. Jag skickar party till Åke. Blitz squad eller vad sa du? Ja, eller vad det heter, Blitz. Ja, vi kör Blitz. Nej, okej. Kommer Åke eller? Kör Blitz squad. Ja, det är det. Blitz solo ska vi inte köra. Nej. Nej, jag back in the lobby. Hej. Ska Anis joina eller? Nej, han är inte inne. Jo, han är inne nu. Jo, han blev det. Mm. Now we're back in the lobby, yay! In the match, there we go. Men bjud in Anis till partiet. Jag har gjort det. You know they cannot magic. I boogie with my feet, then I boogie with my hands. Chani. Kan vi köra mot dig? Ska du köra med oss, Anis? Vi ska landa flush. Ja, där måste jag söka sist. Det är en flush. Jag känner Max skrev det. Ja. Nu kan inte joina med folk. Bra. Anis, joina då. I will never take you. Okay. Wow, I declared you. Vänta lite ni andra. Jag måste bara... Nej. No, they're gonna match. Come on, we're rushing. Hur många är inne på din live, Anis? Jag gör inte så live. Nähä, du gjorde det förut, eller hur? Mm. Jag börjar ofta köra lives från typ 4:30 till obestämt. Nej men det när jag går in på PS4, alltså själva lobbyn i PS4, då så blir det så här blått.